Hallå, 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 hallå. God afton. Hallå! Vad är det med honom? Ni vill inte köpa mina skidor? Det är löparskidor, knappt använda. Det blir ju inte så mycket tid över till skidåkning när man jobbar sena kvällar och så. Och sen har det inte varit snö heller de senaste vintrarna. 500 kronor med pexer, stavar, bindningar. Jag har knappt använt dem. Vi vill se på menyn. Precis vad jag tänkte. Vill ni inte se på menyn, tänkte jag. Självklart, jag ska hämta. Det ska jag göra. Jo då. Vi vill se på menyn. Ni vill inte köpa mina skidor? Det är löparskidor, knappt använda. Får jag fråga en sak? Ett ögonblick. Ursäkta mig, men får kocken sitta här? Han tar som plats i köket. Spela inte idiot nu! Vitt papper. Jo, det gällde underhållningen till kaffet. Det vore bra om ni kunde beställa den redan nu så vi kan förbereda. Får jag fråga en sak? Gummi! Spela inte idiot nu! Ska vi gå?